Och visste ni att i vår orkester så har vi faktiskt en medlem som har spelat på Nalen på den tiden då det begav sig. Det här var då när Nalen hade bytt lite musikinriktning från jazz till pop. Men vi ger er Björn Sjödin. För detta medlem i The Valubas. Tack Eva. Jo, det var så att på 60-talet, i början av 60-talet, spelade jag med den mycket kända popgruppen och Örnsköldsviks stolthet, The Valubas. Ja, ni har inte varit så långt norrut, förstår jag. Men vi tog oss faktiskt ner till Stockholm. Vi fick då chansen att spela in en grammofonskiva på Columbia. Och bland annat spelade vi in Gärdebelåten som twist. Nej. Den gjorde väl ingen större succé heller. Men i den där vevan vi var i Stockholm så fick vi också spela på Nalen. Och i den lokal då, i Nalen som kallades Harlem. Och där gick det väl bättre. För att efter vår kväll där så kunde vi dagen därpå slog upp i Stockholms-tidningen som hade följande rubrik. Stor popförvirring. Searchers utan jobb. Men på Nalen spelade The Valubas i ny style. Och så var det bild på oss då. Matiné klockan 15. Va? Matiné klockan 15. Nej, jag har det. Nej, det var på kvällen. Under bilden då stod det följande. The Valubas spelar på Nalen i en helt ny popstil. Man kör nämligen sitt program endast iförda potatissäckar. Helt i mönster med de äkta Valubakrigarna. Den nya stilen som verkligen gjorde succé kallar man för The African Style. Där. Sen en ung trumslagare. Björn! Jag ska berätta om en av mina musikaliska mentorer, kan man säga, som är tenorsaxofonisten Nisse Sandström. Han växte upp i Katrineholm på 50-talet, kan man säga. Och ja, naturligtvis var det så här på 50-talet att väldigt få människor hade varit i USA. Och de som hade eventuellt varit där tyckte att de visste precis hur det var. Och de skulle berätta om hur allting var. Så Nisse har berättat för mig om just hur den första Katrineholmsbon kom hem. Full av intryck och sa att han hade hört så mycket fantastisk jazzmusik och allting var så häftigt. Och han hade hört till och med två trombonister som spelade vansinnigt bra, väldigt duktiga trombonister. Dessutom var de bröder. Jay och Kay hette de. Ja, och vännerna hemma blev inte helt imponerade av det där. De sa, ja men du, vänta nu, J.J. Johnson, han är ju svart. Och Kay Binding, han är ju dansk född. Ja, var det ni eller jag som var där?